Rattle Fáböld, Oddalí K.U. fikk en skjelk da de tappte og heimavöldet for UEF etter sommerstegjen. Men søgjene i K.U. vel og vilja kom i atra slåene. Og i drarvunnen derfor fjord og fyrre ram, hese for størstgjør av TP. K.U. hever til seg trøyste i atra alt, og varveider her vi fra stundet til vøytring av fyra steg. Og til det ser jeg vekkers mål som setter K.U. i gang til ta ekkers til i færre. Isak Simonsen vil lenge om bølte. Potletske vi høtten til Sune Olsen, som igjen helt lukter å legge K.U. i 8-8-0. Ja, altså... Han sa utlevere sin høver, men ta i så sa at han blir å dykke. Ja, men så i vis ikke at det kunne bli ferdig. Det var ikke nok stort til å snakke reaksjonen til Malmann, at han trodde selv. Han stod aldri bare, som han sier, neltor og som han sier, fyllde bøtten og noe. Jo, det var kanskje godt at de lagde noe, men allikevel er det flott med han. Sunni Olsen vil dagsens med over Jakar Oi, og bare trutt om noe at han er i den natt du klarer. Hesa fer vi frysparsje. TP kommer til en god målleger i fyrre halvleger, men skåter ikke Hans Mikael Morsensen for vel om å fyre målet. Og da akkurat her i ferie av 17. halvleger er Kofi Appian nær vi. Men det er KOI som sitter av distan, og da fyrre trusmutter i ferien der ved en outjørdor. TP-verjen ser ikke godt ut her. Potletsker takker fire og skårer sitt 15. landskapende mål i år. Vi får et mål av 3-2 minutter for Leiklok. Sunni Olsen vi hatt med spørsmålen. Potletskjerten Lise Palla Danielsen. Og så i 4-0 som mest nyr enda lige utslittet. Ja, det är en dyster som vi skulle vinna mot en topplinje, så vi ligger ju 3-9, 4-9, så spelar mot en topplinje. Så vi skulle räka det in och alla klockor skulle rincha och det gör det inte och tog imorgon så stort. Alltså på att färda 3-mal, så viskar det som att så punktera dystern och kanske bli sin dröta och vissta gav hoppa spelet, men hinner vi få ett mal att rätt och ja, jag får en 0 i allt, det har aldrig varit väldigt gott. AB lever enn i vann i om at her etter neste år skal vi spille i beste deltene. Og i Jarvon der største gjør AB 8-trus og i botten på tjerne av Arjo. Til å færne 25 minutter tar AB begynner sin ekne malvæslo av Arjo. Dion Splitt fyrer gjøtt noen tonne på 8-trus veiene. Ragnar Lindtall mekner ikke halte skåten noen. Og så latja Patrik Johannesson eller ikke hjemme lige 8. Og takk enga bare 4 minutter, så er 2-0. Simon Hansen vinner luftdisten vid B8-trus Malverjan och så dött bulten för Fötmar Adam i Söjlo. Farfyrande B1-0-fjörsarar sitter för Hasse Malnum. B8-trus Malverjan motmäller, men Malnum blir vidkänt. Tvarm notter för Hållaik vid disten outgördor. Samtri Ferö för att stäva i fotlare Ferö i Vinstrå. Angen däckar Simon Hansen som skårar till Hållaikstövna 3-0. 3-0 taktist eisen jeg skulle bliva enda li urslite, men AB skorrar tverferer og i tøyne som domaren har lagt av træt. Simon Hansen til 4-0. Og da gonger bare en løy til minutter, så skorrar AB attor, og her sast eisene kvip i 8-3 helst for en av 9 flytter noen i år. Tøy eisene måtte AB være hese mistøysene revsa. Simon Samuelsen skorar til endalige urslite 5-0, som høy visser at AB framviselig blir vannet om å varvete suttplass i FO-deltene. Hei, Stenberg. Tror du på at AB spiller i beste deltene i 2016? Ja, det tror jeg vi alle som er i håpen, og det har vi nødt til. Nå er det nå etter 5 steg opp, og til 60 stretter, så... Jo, vannar är goda, men jo, vi trycker fast på det, det gör vi.
alltså jag vill sagt allt tåsum att det är evigt dåligt ni är vanligt så han har som säger först måste man vinna en dyst alltså till här som folk ska vara och nu spelar man som möter man säger det närmaste kappingen är nog bara smildrar sånt så det var ju spelat att det skulle neka bollar så öppna för att och det skulle öl när det nej en hör arbetsvecka för att kunna ge det gott åter till om tvärt eller tror jag vilka det vi där är ser ohäppner och hindes någon här. Här det blir stonka ut och allt det där så men det där är bara allt och jag hade vi spalt en superdist och fem mål till slash för lite. Kan man kanske se då så syns inna bilder att Björn ska fänga skala och så 1000 ständer bra det. Det är också så att Lena mötas ena för 6 september och tar helt ut i Spanien. Det är ganska super. Tack Ville. Enn og sori spalte så inn fyrsta jaunlag i år, Vujtjurk vann sin kjenta sigur av Rian, og på 36 av tjuridistene mot UEF i Sætten Halleitje. Vi er fratt til hinner tjuridistene i 21. omfære. Vujtjurk færende dreima per Rian, da skala menn vore av Vujtjurk i Sarsbergjere. Og til ikke spalte mer enn 20 minutter, så ligger Bøsteren i netten at han fyrer Andras Gango. Hannes Jakobsen lägger in fyra ur vinstra, veteranen Søren Angeller Hagster och skallar bulten ner till Andreas Lave Olsen. 1-0. Ta halva tumme i spalter, ökja till Josef Lavo. Och ett längt inkast från Gert Hansen, färast hött av hött i ny skallarbrostajnon. Arn Hans Paulus Samuelsen lägger bulten fyra fötterna av Salva Vatnamar. Han tägger ett träck och smäckar till. 2-0. Så är det 16 minuter spalter av Södna Hållajtje. Heimalie är i Alope. Andreas Lava Olsen för bulten in i Brostainon och han lägger in till byggdamannen ur Lörvug, Salva Vatnamar och han skjuter sitt annan mål i Destinon, 3-0. Efter detta kommer Vujtjurkur till flera naskar röntor. Medlanda brester skåter från inskifta Hein Hansen och i tvärsträge. 2 minuter fyra distarlok fär Salva sitt hattrick och åter är det Andreas som häver nästan nästa fötterna. Utan fyra Brostein fär Salva gåva tugga lägga bulten till Rattes och skjuter sitt 13:e mål heta Kappingarare 4-0. Vujtjurkur vinner sin kända segerare och lägger framvis fyra steg att han fyra åtta lie KOI. Vi lötjen misti NSUI och i åtta ströjnån tatar spalter som första jaunlaik och ger som Kappingarare någon. Här var stannsjö mal kom till hoppe värda vidtjan, så var det flera gåvor manolagar, särliga i sötna hållöjtje. Sunne Märkestein säger från Dysnån fyra kringbarpe. Och så... Oj, Staffel. Brottspark till NSOI. Klämmet Olsen klarar vi brottsparksnån och här kommer Thea. Och Taitor Bjergar! Och i fotlare långt ute och fär är hånden av Boston. En frålig Bjergjeng. Ja, super Bjergjeng här. Taitor här och han passerar den 8-letens syna högre klämmen alltså. Och Taitor har valt rött och syna och fär sträck sig halvt att lämna ut och Bjergar ut till ett hållarspark. Ja, men ändå så gärna börjar köta få ett inkast. Oj, jösses! Körde Polly Hammos. Polly Hammos snärrar sig och Boston 8 för Brostein. Langat in, men har Bjergar 0,4. Boston räntar sig betevält. Kvartier han skjuter på ballon! Oj, gott. Skjuter mot ballen och en fin skott rent från honom. NSOI har 3 plusse är nu hade 60 att han fyller 8 lie. KOI. Och i Contadale sätter och följer mästaren ur UB 36 allt på plus efter stetchen tattar Toko emot i UEF. Det är inte spalt i mer än 2 minuter av sätten halvlejtje så häver Sebastian Pinkel vid en fin normal lagt årsdagsfjällaget framom 8-0. Efter målet bränner han i bavon Anton. Först är Kristoffer Jakobsen när vi är jauna. Och i hinna ända någon med Elias Rasmussen ute i fotla långt för att bjärka skåten från Pinkel. Så är det 12 minuter spalter av Sattna Hållajtje. Lukas Sislovic finner Jess Dam på 1-8-4 Brostein. Vångkvärgen smäckar till 2-0. Nu rikar allt kjabbe 36. Lukas bjauar av i vinstra. UEF värjan färs ruta borstor. Bötren ändrar kja gäste som lägger in fyra. Och vi hantar stånkan Hörter Askam och tar när sida bulten i nätet. 8,5 minuter spalter. 3-0. Och Malvarsland i Gondadelle är inte av än. 20 minuter fyra distalog ändrar gott uppspel i högkrovi att Lukas ökar till 4-0.
Ta 2 minutter etter at dysten noen, minka fullføringer om måneden, ta Leiber Johansen, bjørn om fralegum for sparske, sette bøsten i nede. Vi 36 vinner 4-8, og vi sikrer noen færre tar 3 sti fra HP og strynen om tøtninga mikla 4. plasset, og her vi Europa Cup Lotoko kommande år. Vi har utslutende og i 21. omfærre og i FO-deltene, vi 36 og i 4-8, KUTP 4-0, Vojtjengers skala 4-0, NSO i HP 0-0 og APB 8-5-0. KUI er 8 liv i alt 3 stegjøn, og øren plass er Vojtjengur ved 46 stegjøn. NSO er 3 plass ved 43 stegjøn, ved 36 4 plass ved 38 stegjøn. HP hever 35 steg, UIF hever 25, og kjenda plass TP ved 20 stegjøn, og 8 plass skala ved 16 stegjøn. AP er 19 plass ved 12 stegjøn, og nyast er ved 38 ved 6 stegjøn.